Jag skulle spela en av de kvinnliga huvudrollerna i en Shakespeare-pjäs. Och hon blev väldigt svartsjuk på den killen hon träffar i pjäsen. Så att hon bestämmer sig för att följa efter honom och klä ut sig till man. Och då heter hon inte Julia, utan då heter hon Sebastian. Och när jag iklädde mig Sebastians kläder, hade en liten tango-rabatt och piffig liten keps och en härlig liten slips och skjorta, då fick jag reaktioner som jag inte hade förväntat mig eller förberett mig på alls. Kvinnorna i ensemblen, man kände hur de liksom inte tuppade till sig då, utan liksom hur det blev en så här, ja, de blev liksom, de fick blickar på ett helt annat sätt än vad jag någonsin hade fått förut från kvinnor. Det var väldigt spännande och jag kände att jag blev så där, det liksom, tyckte det var väldigt härligt. Och det var väldigt pirrigt. Och det, man får en helt annan kropp. Det var nästan så att jag tänkte annorlunda. På grund av att jag hade på mig andra kläder. Och att kvinnor såg mig på ett annat sätt. Det var jättespännande. Det var väldigt befriande. Och intressant att det verkligen att det inte handlar om kön, alltså mitt kön. Utan att det handlar bara om attribut och någon slags energi. Det var ju fortfarande jag liksom.